Mitt uppdrag är integrationskoordinator på barn- och utbildning- och kulturförvaltningen i Flens kommun. Mitt specifika område är att arbeta med integrationsfrågorna som handlar om att skapa en så bra miljö som möjligt för alla elever som kommer till Flens skolor och förskolor och gymnasiet. Jag jobbar som utvecklingsledare i kommunen. Det betyder att jag har ansvar för att planera arbete som rör många pedagoger i kommunen i syfte att öka måluppfyllelsen. De jag samarbetar med är skolledarna, rektorerna och förskolecheferna. De andra utvecklingsledarna arbetar jag tillsammans med. Jag arbetar tillsammans med vår förvaltningschef och tillsammans med pedagoger i speciella satsningar. Elevhälsan, det handlar ju om att med hjälp av elevhälsakompetenser som specialpedagoger, kuratorer, psykologer och den medicinska delen, det vill säga skolhälsovården, jobba för att eleverna ska få ett gott lärande i våra skolor. Det innebär att man dels jobbar lokalt ute i verksamheten och som stöd till rektor att organisera verksamheten både på skolnivå, gruppnivå och på individnivå på ett sådant sätt så att lärande främjas. Och det innebär också att man har ett centralt perspektiv där man ser till utvecklingsmöjligheter på ett generellt sätt och ser till att man uppnår likvärdighet för alla elever i kommunen. I kulturskolan jobbar vi mot flera olika områden. Vi jobbar med grundskolan, vi jobbar med barn och ungas fritid, vi jobbar med kulturlivet, föreningar, föreställningar och allting däremellan. Vi står för en kompetens som vi lånar ut i grundskolan och på så sätt hjälper till att öka måluppfyllelsen. Vi samarbetar med våra chefer. Vi har 4 förskolechefer inom förskolan som vi träffar regelbundet i våra professionsutvecklarträffar. Det är otroligt viktigt ansvar vi har som pedagoger ute i förskolan att väcka nyfikenheten hos barnen och där spelar lärmiljön en väldigt stor roll. Ja, mitt uppdrag handlar ju mycket om att ha barnets helhetsperspektiv. Att se på barnet utifrån alla vinklar. Att försöka göra en analys från flera håll. Mitt arbete innebär ju väldigt mycket att man är en samarbetspartner med väldigt många aktörer. Det är ju ett samarbete tillsammans med skolan, tillsammans med arbetslaget, tillsammans med rektor. Vi är samarbetspartner med föräldrar. Vi försöker att få föräldrarnas perspektiv på vad de anser behövs för barnets bästa. Vi är också en samarbetsaktör med externa källor. Vi samarbetar med landstinget till exempel, habiliteringen, logopeder, specialpedagoger. Det som är speciellt med min roll i Flens kommun utifrån skolprojekt och skolarbete är ju att jobba för likvärdigheten och den sammanhållna skolan. I och med att jag jobbar på en övergripande nivå så är det att ge förutsättningar och stödja det som händer ute i våra verksamheter. Och samtidigt naturligtvis så jobbar jag också, vilket vi alla gör, på de förtroendevaldas uppdrag. Men där jag också är mer ansvarig för information och ger dem underlag och förutsättningar inför att de ska fatta sina beslut. Jag leder chefsgruppen som sen leder våra duktiga medarbetare direkt ut i verksamheten. Som specialpedagog kan man ju ha en mängd olika uppgifter också. En speciell uppgift som jag har det är att jag är kontaktperson för de elever med hörselnedsättning. Och där har ju staten gått in och sagt att kommunerna bör ha en person som stöttar i syn och hörsel. Så vi har en av våra specialpedagoger som är inriktad på syn och jag har då hörsel. Som innebär att jag åker runt till skolorna och träffar de lärare som har elever med hörselnedsättning och informerar.
och hjälper dem vart de kan vända sig om de behöver stöd. Det blir många som jag samarbetar med i skolan. Det är ju lärarna på skolan och sen så har vi ett elevhälsoteam på skolan där det är kurator, skolsköterska och sen jag. Och sen så jobbar vi tillsammans då med rektorerna och med speciallärarna i det teamet. Jag blev förstelärare i första omgången då för 2 år sedan. Och då var uppdraget inte speciellt preciserat utan det skapades av våran projektledare i den här skolutvecklingen som vi har här i Flens kommun. Jag visste egentligen inte vad jag sökte när jag blev det. Och det tog lite tid innan vi hittade ett bra sätt att jobba på skolorna. Nu, andra omgångens förstelärare, där jag också har då fortsatt att bli förstelärare, där har vi träffar på skolan varannan vecka med vår skolledning. Så det är jättebra. Så nu gör vi egentligen samma sak, alla vi förstelärare, utan en som har det IT-ansvaret. Den stora glädjen i att vara rektor, det är att vara en kraft för att barn utvecklas och lär sig. Jag har en skoladministratör som sköter det administrativa tillsammans med mig. Jag har arbetslagsledare som sköter och en länk till arbetslaget och mig som rektor, en informationskanal. Och det är en viktig faktor för mig att fånga in personalen, så där är arbetslagsledaren en enorm kraft. Jag har mitt EHT-team som bestående av skolkurator, specialpedagog, speciallärare och skolsköterska. Där vi fångar upp elever i behov av stöd. Och facklig samverkan och arbetslagen. Så att det är en god organisation runt omkring mig tycker jag att jag har. Mitt uppdrag är att se till att Flens förskolor har en så god kvalitet som möjligt. Både när det gäller barnomsorg, den sociala utvecklingen och barnens lärande. Ja, jag samarbetar kanske först och främst med mina förskolechefskollegor så att säga. Så vi jobbar ihop med vissa delar för att vi ska få en likvärdig förskola i Flens kommun. Sen jobbar jag också med väldigt nära min personal, framförallt i förskolorna. Jag jobbar också med dagbarnvårdare och personal som arbetar med barnomsorg på obekväm arbetstid. Jag är ordförande för barn-, utbildnings- och kulturnämnden och det innebär att man är ordförande för nämnden. Men uppdraget är ju så mycket bredare än så egentligen. Det handlar ju om att skapa förutsättningar för en bra situation, lärsituation ute i klassrummen. Jag har ju månatliga träffar med cheferna, totalt sett rektorer, cheferna för fritids- och förskolor och alla chefer. De har sina veckovisa träffar och jag träffar dem en gång i månaden. Så där blir ju en kontakt med ledande personer. Grunden är ju att vi från politiken ska skapa förutsättningarna för att lyckade resultat och högre måluppfyllelse i klassrummen. Det är ju grunden. Administratörerna har en bra överblick över mycket av det som pågår i området. Mycket av det som man gör som skoladministratör det är till för att underlätta för rektorerna. Så att rektorerna är vår primära kontakt kan man säga. Men sen så har vi kontakt med all annan personal också och även vårdnadshavare och elever och andra skolor och även förvaltningskontoret. Mitt uppdrag som kommunchef är ju att de målen som fullmäktige har satt i strategisk plan att se till att vi når de målen genom att medarbetarna i organisationen arbetar utifrån målen. Och ett av målen är ju att höja kunskapsresultaten i Flens kommun i skolan så att våra ungdomar är förberedda för vuxenlivet och att de har med sig de kunskaper de behöver för att komma vidare till en arbetsmarknad. Medborgare, turister, alla företagare, alla som finns i Flens kommun, att vi jobbar tillsammans och jobbar för att sätta Flen på kartan och att vi verkligen blir Sörmlands hjärta mitt i Sörmland.